Hjärtligt välkomna! Hörni, nytt avsnitt Sparpodden. Och det här kommer bli lite av en... Eller jag har med mig en av favoriterna, Olle Kvarnström. Din personliga favorit kanske? Ja, men kanske. kanske. Min favorit Olle. <laughs> Exakt. Hur många Olle känner du egentligen? Äh, inte allt för många. <laughs> känner mig hedrad ändå. Ja. ja, men det som är jättekul med dig är att vi har ganska olika investeringssyn. Inte för att vi är på något sätt är i, liksom, i konflikt med varandra. Eller, det, är den, det, får vi, kanske. det får vi se efter avsnittet. Men, men jag tror att det kan vara en ganska kul diskussion för lyssnarna och framförallt vill jag öppna upp olika typer av investeringstänk för lyssnarna. För det finns inte en, ett, ett sätt att tjäna pengar på börsen, utan det finns många vägar dit. Korrekt. Och Några är mer bra och några är mindre bra. Så, <laughs> skulle man kanske kunna se det. Men, Nej. Äh, alla, men alla sätt att pengar effektivt på sätt är bra. Liksom. Jag gillar den inställningen. Men Olle Kvarnström, mm. du äh, bloggar och twittrar med, mm. under profilen Snåljåpen. Så är det ja. <laughs> <laughs> Ungdomssynder kanske. Nej, man får leva med det länge. Liksom. Man kan ju liksom inte byta nu. Det är så har jag här. kört det där i några år, så nu Lär man väl fortsätta i all evighet. Spenderar Jåpen. Ringer liksom inte riktigt lika bra. va? Nej. Nej. Men, men, och Det ska vi komma in på. Eller fan, vi tar det direkt. Du är ju varken smålänning eller snål. Nej. Så hur kan du liksom <laughs> ha tagit åt dig epitetet snåljåpen? Jag vet inte. Jag startade ju bloggen när jag bodde i Oslo 2012, 2013. Jag vet inte, där någonstans. Och Då var nog så här, synen på mig att jag var ganska snål. Okay. Men min självbild var ju snål. Jag är liksom ekonomisk. Jag håller ordning på pengarna. Jag lägger dem på rätt saker. Jag stoppar in pengarna där jag får någonting tillbaka för det. Är liksom rationell. Ah. Vilket för icke rationella människor är snål. Liksom. Men du, för dig handlar det om att bara använda pengarna på rätt sätt. Ja. Inte låta dem fara iväg, men inte heller en sån som käkar för bara hundra lappar i månaden. Nej men Det är klart jag gör det. Men, alltså, ja, men du, du käkar kä för mer än lappar Aj, ja. ja, absolut. Men det är så här, går man i butiken så köper man ju kanske inte det där märkes, märkesvaran på mat, utan man köper den lite billigare om man jämför med men vettigt ändå. Jag köper den billiga. Okay. Jag köpa den dyra. Men räknar liksom ören. Men sen samtidigt så kan man ju så här. Nej, men, I ett år sedan så började simma lite grann och så började springa lite grann. Men jag ska nog köpa en sportklocka. 5000 50 spänn. Ah, ja. Det blev okay då. Det okej ja, gick över nästan... farten. Liksom. Men sen står man där mellan, mellan mjölken och bara 9,90 eller 10,90. Men 9,90 blir bra. liksom. Ja. Så det, men har man koll på de pengarna så kan man liksom vara lite mer vi, vi är väldigt lika där. Jag är också en sån där som är ganska så ordningsam med löpande utgifter. Det finns ingen anledning att spendera för mycket hela tiden, men i vissa lägen kan man unna sig. Jag är också en sån som kan gilla lite smart teknik, prylar och så där. Och det kostar ju eh, lite och man hade ju klart kunnat eh, vara utan det, mm. men det ger någonting extra. Ja, och framförallt när det kommer till, typ som en sån sportklocka till exempel, som påverkar träning. För mig är det liksom så att hälsan kommer egentligen överst på all prioritering. så att Det får liksom kosta precis vad som helst. Det spelar faktiskt ingen roll. Alltså så här, om jag inte har min hälsa i schack så kan jag inte umgås med familjen. Jag kan inte träffa vänner. Jag kan inte göra någonting. Liksom. Mm. Hälsan kommer fan överst. och Om då en 5000 kronors klocka får mig att springa en gång till i veckan eller träna lite mer, läsa lite bättre. I don't care. Liksom. Nej, då är det, det värt det. Det är jävligt billigt. Ja. Det är en bra inställning. så Hälsa kostar vad som helst. så är det bara. Vad som helst, en yoga-vecka för 40 000. Det har jag tittat på. Det är bara Oj. att jag får liksom inte ihop det i mitt familjeliv. Så här borta från familjen När tiden. Eller så men någonstans vid retreat eller någon sån här, eller någon så här meditation -retreat, Typ Åka i grupp och hålla käften en vecka liksom, på, något, på något spa. Något, det vore rätt nice. Men... <laughs> du passar in i den där bilden. Nej men jag tror, inte det, jag tror inte det passar mig. jag tror Det är därför jag behöver det. Liksom. Men Jag tänker att du är ganska självreflekterande. Så det sådär, var då. tilltalande med lite meditation och yoga och sådär. Absolut, men sen är man ju också fruktansvärt rastlös som människa. Ja. Typ sitter jag tre timmar utan någonting att göra så börjar det ju klia. Liksom. Ja. Men samtidigt kanske det... Då är det bra självreflekterande att, att du skulle behöva en vecka. <laughs> Bara helt tyst. Korrekt. <laughs> men, men ja, den, <laughs> den där yogaveckan, veckan får vi ta en återkoppling i framtida I samtal om. Jag tänker vi ska prata investeringar här. Mm. Du, för mig så är du en väldigt så här koncentrerad småbolagsinvesterare. Du jobbar med en ganska liten portfölj, har en hög övertygelse om de här innehaven. Personligen så är jag en sån som jobbar mer, liksom större bolag, bredare penseldrag i portföljen. Jag är ju en, en, en stark fan av investmentbolag. Får ju liksom indexplaceringar i mm. princip. Kräver inte så där jättemycket tid. Jag vet att börsen funkar. Då bör också investmentbolagen funka. Jo, men så, Jag får ju mycket skit för att jag är så lilla gamla gubbe, men det är du som har gubbportföljen. Liksom. Ja, men det är ju det som är härligt. Det är bara liksom jobba pro på. Problemet med, <laughs> med Investeringar är att du blir gubbe för att du blir rik. Liksom. <laughs> jag, vill, jag vill bli rik i en jävla gubbe. Men samtidigt med någon form av balans där man kanske kan inte ja, trycka in allting i bitcoin eller i vad som helst, utan hitta någonting som är balanserat, någonting där man kan använda en liksom sund syn på investeringar men kanske komma dit lite fortare än takta 3 om året i jag vet. Liksom. Jag förväntar mig högre avkastning än 3 men all fair argument. Det är mer spännande och det är en högre avkastningspotential i mindre bolag. Det är ganska Enkelt att förstå. Jag menar, de stora bolagen var ju en gång små, mm. men lyckades ju växa sig dit. Så du vill ju hoppa på morgondagens mm. H&M, Apple, Spotify vi titta på storbolag, Titta på storbolaget. Titta på H&M, ABB, Ericsson. Kan de bli tio gånger så stora? Ja, högst troligt inte. Möjligt? Sannolikt. Ja, men det, ska tid, men... Nej. Men det är såhär probable, eller po possible eller possible. Är det möjligt? Ja, de kan absolut komma dit. Är det rimligt? Det ah, är det sannolikt? Pff, aldrig i livet. Till och med på min portfölj. Så här, kan de här bolagen bli tio gånger stora? Ja, ah, utan att blinka. Liksom. Det är inte ens konstigt. Och det är så här, det måste, den faktorn måste finnas på plats för att bolaget ska kunna komma dit. Om jag ska förvänta mig tio gånger aktiekursutveckling så vill jag ju se den ut utvecklingen i liksom bolagets verksamhet också. Ja. Därför vill jag hitta bolag som har mycket plats att springa på. Hitta ett bolag som är duktiga och har kanske en procent marknadsandel eller en halv procent marknadsandel. De kan bli riktigt, riktigt mycket större utan att ens vara stora. Ja, just det. För det, marknaden är stor och de har än så länge bara en liten del av tårtbiten. Och jag köper det där. Mm. Alltså, det, det är självklart för mig att man vill ha tio gånger i liksom, kursutveckling. Mm. Det är rätt nice. Men hur vet jag att det kommer att ske? För det är ju, majoriteten av alla småbolag blir ju aldrig någonting. Nej, nej, nej. Alltså, men det är ju samtidigt majoriteten av alla storbolag också. Det blir inte heller någonting. liksom. Alltså, de är ju de stora och Ja, ah, exakt. Och ett H&M. Nu har mm. inte det gått så jättebra de senaste åren. Nej, och titta, titta, titta på storbolag i det, i det här skedet. Då. Negativa räntor, vi har haft stark börs under många år. Men vi vet vad som kommer att hända med liksom nationalekonomiska faktorer. Man pratar mycket om att börsen har gått upp 10 procent om året de sista 100 åren, eller 9 procent. Kommer den göra det varje år de kommande 10-20 åren? Ganska dåliga förutsättningar för det, va? Och Då tittar jag snarare på okay, vilka verksamheter kan utvecklas på ett bra sätt helt okorrelerat från vad som händer med allt annat runt omkring? Liksom. Mm. Mina bolag som jag tittar på, vill jag, visst, de kan ha konjunkturpåverkande faktorer, absolut, men jag vill att de ska kunna tugga och gå och kunna utvecklas väl utan att vara beroende av att, vad som händer med marknaden. Ja. Ni behöver inte ha mer investeringar eh, för att de ska sälja mer av sina produkter. Så att Det är liksom, den delen jag... Ja, men den är bra och den är högst rimlig. Sen vet jag inte om jag vågar säga att kommande tio åren kommer att vara en dålig börsutveckling. Det kan ju mycket väl bli så. Mm. Uh, ja, men jag ser det också så här. Om vi säger uh, en, en, en bred portfölj. Ja. Om börsen går ner kommer din breda portfölj förmodligen gå ner. Ja. Om du är en koncentrerad portfölj då kan börsen gå ner och din portfölj ändå gå upp. Mm. Men det kan också vara tvärtom. Börsen kan gå upp och din portfölj kan gå ner. På samma sätt är det för små bolag. Även om konjunkturen går ner så kan ett litet bolag gå väldigt, väldigt starkt under den tiden för att de är liksom inte korrelerade med vad som händer. Har de ett nischerbjudande på en stor marknad sticker ut, då kan de tiodubblas under en period när världen går it's ja. up. Liksom. Det är inte konstigt. Och Det är ju bra i det här läget, för oavsett vad man tror om tio år framåt så är vi ändå så här sent i konjunkturscykeln uh, och, och det kommer att vara tufft för industri. Uh, det blir naturlig konsekvens av att ekonomin går på, på lägre låga. Men, men hur gör du för att någonstans då försöka få en övertygelse om att de här få innehaven du har, att de kommer att lyckas? Varför inte då ta småbolag, men ta en liksom bred småbolagsportfölj? Så har du ju liksom många tentakler ute. Men det är väl Någonting flyger kanske. För mig är det ju busenkelt. Liksom alltså, köper jag de fem bästa bolagen, jag har fått fem bra bolag. För varje bolag jag sedan lägger till så köper jag ju ett sämre och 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 ett sämre. Liksom. Varför vill jag ha de här? Om jag tycker att jag kan hitta vad jag tycker är bra bolag. Ja. Om jag tycker att jag kan identifiera det. Varför ska jag då göra det här genom att inte lita på mig själv? Då kan jag väl ändå säga, om ja, jag tror att jag kan hitta bra bolag, ja, Men då kan jag väl lika gärna lägga pengarna här på de som jag själv tycker är bra. Någon form av diversifiering måste man ju ändå ha. Jag kan inte lägga alla pengar i ett bolag och sen tro att det går bra, för då finns det alldeles för mycket liksom, slumpfaktorer som kan påverka hur det kan gå, för det kan gå till helvete för bra bolag också. Men vid någonstans 5-7 innehav där har man fått bort ganska mycket av den där slumpfaktorn. Det kommer fortfarande smälla ibland. Och när det smäller ett innehav så gör det ju riktigt ont. Ja. Men samtidigt vill jag att det ska göra ont. För att när det går bra vill jag att det ska kännas som att det faktiskt ger någonting också. Om jag har en portfölj med 30 innehav och så går något upp, upp 50 och procent. Ja, det påverkar det inte hela portföljen inte så, så mycket. Liksom. Nej. Och det betyder då att jag måste ha lyckträffar på alla de här för att få någon form av gedigen avkastning. Men för mig är det så att i Norden kanske vi har jag vet inte, 1200 noterade bolag. Mm. Hur många av dem tycker jag är bra? Hur många av dem vill jag vara delägare i? Inte supermånga. Om man sen blandar ner till hur många av dem här tycker jag har värderingar som är vettiga att köpa in sig på? Då blir ju universitet ännu mindre. Så att jag menar, Visst, jag skulle kunna ha en lite bredare balanserad småbolagsportfölj med 30–40 innehav men då skulle jag ju tumma på alla mina kriterier. Hitta bolag som inte är superbra och på inte supervärderingen heller. Så att nu hittar jag kanske så här fem bolag som jag är rätt komfortabel med. Men rätt komfortabel? Du, du säger att du måste ha de fem bästa. Av de 1400 eller 1200 bolagen i Norden, har du de fem bästa i din portfölj? Jag har de fem bästa jag har hittat. Hittills. Ah, okay. så är det. Sen blir det ibland så att jag hittar något nytt och då kastar man kanske något och tar in det. Eller, nej, men det faktiskt, har jag har en lite annan... Nu får på lite annan sammansättning så nu kanske jag tar in det också och minskar lite grann. Och ja. Pusslar om lite grann. Men generellt sett så är jag så en in, en ut. Så om jag hittar något som ska in, då måste det vara bättre än alla de här som jag äger. Ja. Och då måste någon ut. Och Har jag de bästa som finns på den nordiska börsen? Sannolikt inte. Men av de jag kommit över hittills, de jag hunnit titta på, så tycker jag att jag har det. Men jag måste också inse att jag har begränsad tid i livet. Jag har liksom företag, och familj och barn. Och liksom så här. Jag kan inte lägga hur mycket tid som helst. Så att jag ska grotta mig igenom alla de här bolagen är ju hyfsat osannolikt. Man får ju liksom slarva och hoppa mellan sektorer och hitta bolag och tips här och, och liksom göra det mer effektivt för sig. Men av dem jag tagit mig igenom, så tycker jag att jag äger de bästa. Liksom. Ja. Och det är all fair. Och någonstans där 57 är din liksom sweet spot i diversifierad portfölj. Ja, jag tror det. Uh, och jag, jag köper det också, uh, för det är ju haken med diversifiering. För många, då har du alldeles för lite marginalnytta mm. när någonting sticker. utan Har du mer koncentrerad och de faktiskt levererar, uh, det, det kommer ju ge mer. Det är inte svårare än så. Men också tror jag det har att göra lite med min, min, min stil. Du kanske kommer att komma till det. Men att jag att titta på mindre bolag som kräver lite mer tid och man behöver ligga lite närmare dem. Man behöver faktiskt prata med ledning, behöver faktiskt träffa dem någon gång för att få lite mer insikt i hur det funkar. Här Är ni extremt personberoende? Vad händer om den här personen slutar? Ja. Fallerar verksamheten då? Sådana saker behöver man reda ut. Har du ett stort bolag med flera tusen anställda. Om en person slutar, det händer absolut ingenting. Du kan sparka vd eller ordförande. Det händer ingenting. Nej. Bara ersätta någon, någon dagen efter och rulla på precis som tidigare. Men det är mindre bolag så är det en helt annan sak. Och Det är en trygghet. För mig så är ju det anledningen till varför jag har de här stora investmentbolagen. har gjort det en lång tid. Försvinner vdn, som sagt, det kommer någon ny utan några större konstigheter. Men då får jag inte heller någon grov överavkastning mot börsen. Nej, så är det ju. Och också, jag, menar, jag gillar de här små bolagen där man måste komma nära ledning mm. och det är ett, ett skalproblem. Jag kan inte göra det i hundra bolag. Nej. Ska jag hålla den typen av relation till bolag så funkar det inte med mer än fem, sex, sju, åtta stycken. Sen börjar det bli problem. Alltså hade jag jobbat heltid med det här, då kanske jag hade kunnat det. Nu går det inte det. Nej. sen Hade jag jobbat heltid med det hade jag de i alla fall inte tyckt att det var någon superbra idé att ha så många. Men det finns ju många faktorer som styr. Det som, det som styr nu, att liksom, jag hade gärna kommit ner mot kanske fyra innehav. Det hade jag gillat. Men nu är det så att likviditet tillåter inte det, för då kan jag varken köpa eller sälja eller göra någonting alls. Då sitter jag där i all evighet. Jag är ändå lagd lite mer åt aktiva hållet så att jag vill kunna hitta någonting nytt. Då vill jag kunna komma ur någonting och komma in i det stället. Ja. Det går ju liksom inte <laughs> hur som helst. Ja, väldigt fascinerande, men alltså, i slutändan, avkastning, det mäter vi från vad vi köper till när vi säljer. Mm. Och I de här småbolagen, det är inte säkert att kursen rör på sig. Det kan ju gå bra i bolaget, men det händer ingenting ändå. Det eller det kan ändå vara så att kursen går ner. Det kan det vara. På grund av att någon annan säljer. Eller av liksom... Precis. Men samtidigt så är det så att förr eller senare så hinner verkligheten ikapp. Ja. Förr eller senare så kommer det en rapport som faktiskt folk lyckas läsa. Och ja. så drar kursen 70 procent den dagen. Jaha. Men så här, om du slår ut det där på fem års sikt och tittar. Du liksom, här var en kurs en dag, här var en kurs en dag, här var en kurs en dag. Det ser ut som en ganska rimlig kurva. Liksom. Mm. Men tittar du varje dag så ser du ju så här... Ja, då, då är det alldeles för volatilt. Exakt. Men vad är det för typ av bolag? Alltså pratar vi små förhoppningsbolag, säljer kanske ingenting, gör förluster, hoppas att de vänder. Eller är det små, små tillväxtbolag som har omsättning, har en vinst, men du hoppas på den här hockeysticken? Jag brukar väl generellt sett säga att jag kanske, det kanske finns utrymme i min portfölj för att ha ett olönsamt bolag. Okej. Okay. Ja. Resten ska tjäna pengar. Men så här... På något sätt så är jag ju liksom, min syn och mitt sätt att se på saker är att man ska kunna räkna på det. Det ska kunna finnas någonting, det ska säljas saker. Det ska kunna, man ska kunna hitta, hitta någon form av marginal. Vad tror jag det här bolaget kommer kunna tjäna för marginal? Om de inte har den marginal då, så vad skulle den kunna vara? Men det kommer nog också mycket från att, att man är företagare i grunden och ser på liksom, företagande. är ju människor, det ska in, det ska ut tjänster. Det ska bli marginal vad Lönekostnader och så vill man räkna på saker. För att, vad, vad blir det här värt för någonting? Mm. Och om det bara är någon ren förhoppning, vad ska jag räkna på? Då nej. får jag chansa och det känns inte riktigt som... Bra. <laughs> det, det, finns nej, de, men... det finns de som är jättebra på, på förhoppningsbolag, men det lämpar sig inte med en koncentrerad strategi. Så enkelt är det. En del av dem kommer aldrig, de aldrig flyga. Nej, men det är också det här... Vi pratade lite tidigare, du och jag, om, om böcker och, och Peter Tills Zero to One. Han säger det liksom att nej, men... Det är bra det här med, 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 med saker som dubblas. Och sånt. Men ska du ha, ska du ha tio, tio innehav, säger vi, och så går nio av dem åt helvete. Mm. Det här som är kvar måste ju då ju gå minst tio gånger pengarna, för att, bara för att täcka upp förlusten. för de här. Så de liksom, Det går rätt så pass sällan och avkastningen blir inte tillräckligt hög för att den här totalkalkylen ska bli bra. Nej. Allt för ofta så blir det pannkaka. Om jag då hittar bolag som jag kan räkna på. Det finns en produkt. Jag kan räkna mycket den sälja, Jag kan räkna marginaler. jag kan calla, Det finns någonting att ta på, någonting att begripa. Mm. Då blir det lite lättare. Och jag håller mycket. med. Så Det kanske är att jag är dålig, dålig investerare som inte begriper de här förhoppningsbolaget. Nej. Snarare, det här är lättare tycker jag. Inte alls. Utan jag, jag optar också för att du bör ha i alla fall någon form av vinst i bolaget, en lönsamhet. Eh, någonstans så olönsamma bolag som är förhoppningsbolag på börsen. För det är det vi pratar om nu. Börsinvesteringar. De kommer att ha ett väldigt tufft klimat. För levererar de inte på de utsatta förväntningarna, ja men då står de inför problem och försvarar det för marknaden. Olönsamma bolag i en onoterad miljö. Ja då kan det vara mycket enklare, för då har du inte den här kvartalshysterin eller en marknad som är öppen varje dag och som vill höra hur det går. Jag menar, ett Uber. De som investerade tidigt i det där har ju varit väldigt, väldigt framgångsrika. Ja eller Airbnb eller vad det nu än må vara. Nu är det där eh, unicornsen som sticker ut lite. De är extremerna. Men... Det finns extremt många bolag i det liksom segmentet som är mycket, mycket mindre, som inte kommer dit liksom. Absolut. och som är beroende av de här pengarna och beroende av den här tryggheten hela tiden. Ja. För det det är också det att Tittar man på många noterade småbolag som är olönsamma, som är ute efter ja, men som forskningsbolag, förhoppningsbolag. Alltså, VD borde driva verksamheten, men han är ute och letar efter pengar hela tiden. Ja. För att Han vet att jag kan bara få in ett års finansiering i taget, så måste han ut igen. Så att, ja. liksom, åtta månader av tolv lägger han på att finansiera verksamheten och fyra månader lägger han på att driva bolag. Det kommer vara tufft. Var, eh, alltså jag fattar det på alla sätt och vis. Liksom. Ja. För att de här bolagen kanske inte lyckas få finansiering på andra sätt och det är bra att dela den här risken på många och här finns det intresse för det här. Det är superbra. Ja. Men det är kanske lättare för vissa bolag att hitta det där långsiktiga stödet utanför. Till en början i alla fall. Jag tror det med. Uh, jag, jag tror det, också. det finns nog säkerligen en anledning av varför man har gått då till börsen. För att det kanske var liksom last resort för att få in pengar för de där förhoppningsbolagen. Både och. Liksom. Samtidigt så måste man inse att det är många bolag som kommer till börsen som skulle kunna ha ta tagit in pengar på annat håll, men får pengar på börsen på en annan värdering. Liksom. Som tycker att nej, men vi har fått massa bud nu från stora institutionella investerare ja. eller från Läkemedelsbolag som fått bud från, från typ Astra eller Pfizer så att säga. Men, vi tycker inte att den här, det här blir inte fair. Liksom. Det blir inte bra för oss. Vi tror, vi tror nog att om vi går till börsen så kanske folk uppskattar oss på ett annat sätt. Så är det. Ta inte... Spotify-exemplet. Spotify är ju fortfarande olönsamma. Mm. Nu är det ett stort, stort bolag. Så det är inte så jättesannolikt att de går i konkurs nästa kvartal. Men eh... Det var ju väldigt uppenbart att de gick till börsen för att få en högre värdering. De valde ju inte den svenska börsen, utan valde den amerikanska. För där värderas deras typ av bolag ännu högre. Precis. Så att du, du har helt rätt i det där. Eh, men det är svårt att navigera sig som investerare bland den typen av bolag. Verkligen. Eh, om, om nu Spotify slår över och blir lönsamma de har ju redan en väldigt hög värdering, så vad är den potentiella kursuppsidan? Nej, nej, nej. Jag vet inte vad, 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 skulle de, vad omsätter de för någonting? Vad vore en rimlig marginal på det här ifall de skulle sluta återinvestera? Jag har skitdålig koll på Spotify, världens nöjdaste kund, men ingen aning om balansräkningen bakom. Men jag menar, vad skulle de kunna tjäna för marginal? Det finns ju liksom ingenting att titta på och jämföra mot och se som att nej, men det här bolaget är hyfsat och sånt. Här. Det, det finns ju inte så mycket att gå på här. Det ah. låter som att du faller hellre tillbaka till klassiska bolag. Det finns en lönsamhet, det finns konkurrenter. Man kan försöka göra en relativ ha, värdering. Jag vill ha ett bolag med typ någorlunda, antingen med produkter eller tjänster, med någorlunda kända marginaler eller med konkurrenter som har någorlunda kända marginaler. Så man kan se, okej, okay, ett konsultbolag. Ja, det borde inte bli 3 marginal. Det borde inte bli 30 heller. men Det kanske ska bli 10-15. Någonstans här någonstans funkar ett bra, ett bra konsultbolag. Ja, okej, okay, då fattar jag det. Och då försöka hitta dem när de kanske underperformar eller hitta dem när de är i något konstigt skede. Ja. Eh, tycker jag är spännande. Men om jag då inte ens vet vad som är en rimlig marginal. då blir det så här, oh. ja, men här... Den är jätteviktig, marginalen. Eh, och för det är i slutändan hur mycket de får kvar i vinst av den försålda liksom, produkten eller tjänsten. För det finns ju... bolag kan ju öka sin omsättning. Ta H&M har ju ökat omsättningen nu i många år. Och ett Fortnox har ju också ökat omsättningen i många år. Mm. Skillnaden är ju att H&M's marginal, den faller. Det gillar ju inte investerarna och aktien går därefter. Medan ett har ju bibehållit och kanske till och med höjt marginalen. De, till och med ökat, ja, de har ökat marginalen. De kan lyckas höja priserna på sina produkter precis och ändå så fortsätter de att öka försäljningen. Men på Fortnox blir det, det där, blir det lite lättare. Där är det ju lätt att förstå att det ska skala. Ja. För att Det är liksom en mjukvaruprodukt med relativt fasta kostnader som helhet. Och Säljer man ytterligare en, då ska liksom den försäljningen delas ut på samma kostnadsbas. Så att marginalen ska öka hela tiden. Men vart ska den ta vägen? Vart någonstans tar det stopp? Och När måste man börja investera mer? Och Det blir ju... Svårt. Ja. Men det, antar jag, det är det du lägger mycket tid absolut. på som investerare? Att försöka begripa de sakerna och hitta de här sakerna betydligt in, mycket tidigare än att de blir Fortnox. När du har ja. hört talas om dem, då är det för sent för mig. Då är de alldeles för stora redan? Nej, men, inte för stora. Jag kan absolut Nej. tänka mig att äga dem då, men, men jag vill ju att bolag ska kunna bli tio gånger så stora utan att det ska vara konstigt. Ja. Alltså, H&M, att det blir tio gånger så stort. Det är ganska tufft. Att, att något, något litet småbolag på Aktietorget ska bli tio gånger så stort. Det är inte alls konstigt. Nej. Och Jag vill ju ha den. Och Ju tidigare man hittar dem, desto lättare är det för dem att gå tio gånger eller hundra gånger. Eller... Hittar jag dem för sent, så, då har jag en När säljer du sen då? Jag förstår ju att tio gånger, det blir mer en metaforisk... Liksom. Ja exakt. Det är mer den här ja, stora... Man ska ha potentialen att kunna dubbla sig. Ja. X antal gånger. Tio är en bra siffra. Liksom. Exakt. Jag, jag förstår det med. Sen om det blir 12 eller om det blir Exakt. åtta, det är fortfarande good enough. Exakt. Men när vet du att de har nått sin fulla potential? Och när vill du inte längre vara med på resan i sådana bolag? Men Det är ju omöjligt att säga. Det finns ju ingen fast gräns, utan det handlar ju mer om att lära känna bolagen och förstå. Okej, okay, när börjar när blir marknadsandelen för hög så att det blir svårt att växa i bibehållet tempo till exempel? Ja. Ja, men nu, har, nu kan man inte längre börja eh, ta av konkurrenterna. Nu måste faktiskt marknaden växa för att man ska kunna växa i det här tempot. Ja, men då kanske det blir problematiskt. Men ofta handlar det mer om värderingar. Alltså förr eller senare så hittar börsen till sådana här bolag och ser att shit vad det växer, shit vad det går bra och tar dem till sina darlings och så sticker värderingen iväg. Ah, okay. Och Då är inte jag så intresserad längre. För Jag vill fortfarande få ihop den här kalkylen och se att jag kan få någon form av rimlig omkastning och liksom se att jag vill kunna äga ja. det här. Liksom. Men du säger att du är rationell med pengar och rationell när du spenderar dina pengar. Är det samma med dina aktier? Säg att värderingen har dragit iväg. Multiplarna har stigit alldeles för mycket. Kan du då sälja av för att invänta en bättre kursnivå? Eller är du liksom, hänger du kvar för det är svårt att veta när Liksom, marknaden är ju konstant, ibland lite mer optimistisk och ibland lite mer pessimistisk. Nej, men jag är nog mer en eh, liksom kalkylator och ryttare tror jag. att Jag sitter nog där och räknar ut. Okej, okay, vad på den här vinsten? Här tycker jag att bolaget ska ha p tal och då blir det den här totala värderingen, säger vi. Ja. så kan man använda vilken modell som helst. Men som ett exempel. då Här tycker jag kursen ska vara, här är kursen nu. Ja, knappar in det. Mm, det tycker jag är 40 rabatt. Då. Ja. ja, men det, det är bra. Säg säger att det är 2 rabatt. Ja, men Det är inte så bra eller att, att Jag tycker rimlig kurs ligger under nuvarande, eller över nuvarande kurs. jag tycker att Under eller över. Men jag tycker bolaget är dyrt och billigt. Jag vill ju ha en bra, en bra avkastning och jag vill, det är min aktörer som styr. Mm. Om de här fem innehaven jag har, har bra rabatter, ja, men då vill jag fortsätta äga dem. Men om rabatten börjar bli noll eller till och med negativ, att det inte är några rabatt längre men Då ska jag ju inte äga det, jag vill ju äga de fem bolagen som jag har koll på som är bra, bästa. med bäst rabatt. Ja. Det är inte bara bästa bolagen. För mig är det mer bästa rabatten. Ja. För det finns liksom Men Rabatt är liksom... Rabatt, alltså, skillnaden på pris och värde. att ja. Jag tycker att bolaget är undervärderat. Hur mycket undervärderat är det mot vad jag tycker att det är värt? Jag vill ju äga de bolagen som är mest undervärderade. Mm. Och säg att jag har ett universum på 50 bolag som jag har relativt bra koll på som jag kan tänka mig att äga. Ja, de liksom sorterar dem då i, i ordning efter sjunkande rabatt. Ja. Ja, de med högst rabatt, de vill jag äga. De med störst skillnad mellan pris och värde, de vill jag äga. Och När någon av dem där börjar åka ner, ja, men då flyttar jag den längre ner i listan. Och så får jag köpa fem, de fem översta. Ja, ja Det är bra. Så det är inte, jag har inte så att jag ska äga de fem bästa bolagen. Det är ju egentligen skit jag i bolagen. Det är inte det som är intressant. Det är rabatten. Bara bolagen är någon form av rimlig materia och begripa och ta på och något som jag kan tänka mig att vara en del av. Mm du vill köpa värdebolag till billiga priser. Verkligen. Och skiter inte i vad de gör. Och, det går du begripa och räkna på. Och, och jag köper ju det här med rabatt helt och hållet. Som investmentbolags eh, ambassadör, om man får kalla sig för det, så är det ju ofta prat om rabatter och premier. Eh, nu är det inte lika enkelt i sådana här värdebolag att förstå rabatten. Det, eller, eller hur gör du för att ta reda på den eventuella rabatten? Vad är skillnaden mellan det fundamentala värdet men på något sätt måste marken. man hitta någon form av värderingsmodell som man tycker är sund och rimlig. Ja. Sund och rimlig. Om det så är ett visst antal gånger rörelsevinsten ett visst antal gånger nettovinsten, ett visst antal gånger försäljningen. Eller Hitta någon form av tal som du tycker är rimligt att värdera det här bolaget på. Då får man ju titta på typ, vad använder analytiker för att värdera konkurrenterna när de försöker säga vad det är värt. Man försöker hitta, hur tänker, hur tänker normalt sett folk när de tittar på den här typen av bolag? och säga att Fortnox, eh, skalbart eh, produktbolag, mjukvara. Ja, då kanske många tittar på price-to-sales. för att titta på Hur många gånger försäljningen ja. är försäljningen ett rimligt värde? Tittar man på, på mer... Eh, samma sak kan vara, kan vara konsult till exempel. Men tittar man på, på bank så kan det vara men mot balansräkning istället. mot bokfört värde eller mot eget kapital. Eller någonting. Ja, men alla bolag måste ju annars se lite olika. Men hitta någon modell som man tycker är rimlig. Ofta faller jag tillbaka till till ev-ebit, alltså Enterprise Value delat på rörelse, ja. rörelsevinst. En liten förbättrad variant av P skulle man kunna säga. Jo, man kan väl säga. Ett p tal men som är justerat för skuldsättning kan man väl säga. Ja. Eh, det tittar jag ganska mycket på. Och där någonstans. Låga ev-ebit-multiplar. vi. Men eh, Price to Book Value, alltså priset genom eget kapital, är ju en sån som man kan ändå få en viss hum om eventuell rabatt. Om den är under jo. en då är ju ändå priset på aktien lägre än bokförda värdet. Jo, Det här var liksom spännande på 60 70-talet när vi bara hade massa stora tunga industrier med stora ja. fabriksparker. Liksom. Men nu för tiden funkar inte branschen så eller världen funkar inte så överhuvudtaget. Nu är det mycket mer skalbara bolag, det tjänstebolag med bara personal och ingen balansräkning överhuvudtaget. Jag menar, Price to book är inte riktigt gjort för den typ av bolag som vi har vid 2000-talet. Det är en bra insikt. Det är kanske är gjort för banker och stora tunga industribolag med stora balansräkningar. Absolut, men det är inte det Nej. som intresserar mig riktigt. Så Nej. price to book har jag kastat i papperskorgen sedan länge faktiskt. Nej, men, och Jag fattar det där. Balansräkningen är ju inte det viktigaste i de här småbolagen, för de har inte hunnit bygga upp någon balansräkning ännu. Nej, alltså. Jag skulle fråga min revisor, kommer han spöa mig nu? Men ja, Balansräkning kan man kasta i papperskorgen i många bolag. Men balansräkningen är ett sätt att hålla koll på, ja. hålla koll på, hålla koll på liksom risken i bolagets finansiering och se att, att det här är liksom rimligt och sunt. Men det är där jag hittar värde. Då är det riktigt missförstådda bolag där bolaget råkar räkna om fastighet, men verksamheten går skitdåligt och det är helt orelaterat. Men jag menar, nej, balansräkningsryttar har jag aldrig varit riktigt. Nej. Bra bra att skicka med till lyssnarna. Men försök att jobba med resultaträkningen. Hur bra är de på att få in försäljning och sen ja, alltså, omvandla det till vinst? Skapa värde på verksamhetens på affärsidén. Ja. och Om det är fastigheter då behövs det en ganska stor balansräkning för att skapa någon form av värde. Men när det är konsultbolag, behövs det personal. Då är det viktiga, hur lyckas de behålla personal? Det är den viktiga faktorn. Och den syns inte i balansräkningen. Nej. Aj, bra. Men vi pratade lite tidigare också om det här med att det är väldigt eh, få människor i de här små bolagen och det, det kommer vara väldigt beroende på hur eh, vdn ofta, eh, hur den är duktig på att driva den här firman framåt. Mm. Nu har ju du förmånen att träffa ganska många bolags vd i din yrkesroll. Mm. Du driver ju FinnWire Media. Exakt. Eh, men det där är också svårt. Jag har också träffat många börs vdr från mindre bolag och man behöver verkligen lyssna på dem och försöka läsa av deras karaktär. För det kan i vissa lägen vara helt avgörande hur vidare de tar det här bolaget till nästa nivå. Men de kommer ju aldrig vara 100% transparenta heller. En vd i ett bolag kommer ju aldrig säga att Fan, det här var ett jävligt dåligt kvartal. Vi har inte riktigt levererat. Men, men det är väl inte det man är ute efter att hitta heller. Alltså, jag vill, ja, hur, hur jobbar du med det? Nej, men så här, jag vill hitta bolag som inte har hjälte-VD. Där liksom allt kretsar kring VD. Där det är VD okay. som ska teckna alla ordrar. VD ska göra all försäljning. Allting är VD, VD, VD. När jag träffar VD så vill jag höra honom lyfta fram andra ur sitt team och höra okay, hur jobbar du för att avveckla dig själv? När du inte behövs längre, då funkar filmen. Ah. Det, är liksom någon form av, ja. det är också en grundinställning jag har själv i mitt eget företag. Är så att om någon annan kan göra någonting 80 så bra som jag kan göra det, då ska inte jag göra det. Nej. Då är det slöseri med, med min kapacitet. Ja. Så att försöka bli av med uppgifter på andra människor, få andra att växa, få andra att bygga vidare. för att Företaget måste funka utan dig. Mm. Och ofta kommer man till bolag där vd inte har förstått det här där vi tror att det är jag som är bolaget. Ja. Och Jag vill aldrig investera i ett bolag där det är en person som är bolaget. För det är inte personen jag vill investera i. Det är verksamheten och idén och det här liksom entiteten. Att få den att komma vidare. Men då måste personen ha fattat att det kan inte kretsa kring dig. Nej. Och det är extremt få som har fattat det. Verkligen. Nu när du säger det och make sense. Jo, jo. Att man ska försöka hitta. För Det var ju precis det jag inledde med. Det bär eller brister med de här individerna ofta kommer det att brista. Mm förr eller senare. För du har bara så mycket tid. Så Det gäller att de har fattat tidigt att vi kan inte hamna i den situationen. Så Vad kan jag göra så tidigt som möjligt för att inte fastna där? Och Det tror jag, jag har lärt mig ganska mycket ur mitt men företagande själv. Liksom att jag startar ju företag på något sätt för att komma vidare. Jag, jag är ingen förvaltningsmänniska. Startar upp någonting, får det att funka ganska bra. Sen ska jag sitta där. Jag vill starta upp någonting, komma vidare, får det att funka utan mig så att jag kan skjuta ut mig själv, kanske starta ett nytt företag och komma vidare. Ja. Okay. Vad behöver jag till för att jag ska kunna komma ur den här verksamheten? Då jo, men då Jo, måste jag finnas människor som har tagit över det jag gör. Och Då måste verksamheten bli helt oberoende av mig. Och Då måste jag avveckla mig själv från olika funktioner hela tiden tills jag är borta. Sen kommer jag förmodligen aldrig kunna släppa någon av verksamheterna starta för att det är alldeles för roligt att vara i dem. Men man måste ha det här tankesättet att liksom händer någonting mig eller jag Läsnar fullständigt på det här. De kan inte verksamheten dö. Nej. Det är inte okej. Okay. Framförallt allt inte om man är noterad. Då går det bara inte. Nej. Men hur hanterar du ägarsituationen? Då? Vill du ha starka ägare? För det går ju i vissa fall hand i hand med de här hjälte De är själva också stora ägare i bolaget. Det finns ju fördelar med att ha en eller få tydliga ägare. Då kan man ta Viktigare beslut enklare och, och driva kanske mer framåt. Men samtidigt, det är lätt att man då också själv som ägare lägger lite för mycket hjärta och liksom, personlighet i det. Hur, hur vill, du, vill du ha en tydlig ägarbild eller är det inte det absolut viktigaste? Äh, ibland Supersvår fråga. Det finns, det, jag, jag det finns liksom <laughs> inget, rätt, inget rätt svar på det. Men jag vill ha en, en ägarbild jag förstår. och... Ja som passar. Liksom har jag en VD som jag litar på till 100 procent, som jag vet tar bra kapitalallokeringsbeslut, som jag vet när de gör vinst så kommer han investera i rätt saker. Då har jag ingenting emot att den personen äger liksom halva bolaget. Det är ju fine. Men mm. om jag har en VD som är så duktig på sitt jobb, springer fort, men vet inte om allting är helt perfekt alla gånger. Då vill jag hellre ha en extern stor ägare som kan ge den personen foten ifall den inte levererar längre. Mm. Eh, och, det beror liksom helt på, men det vill jag ha är egentligen någon, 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 någon eller några stora ägare som tar ansvar för bolaget. För herrelösa bolag är katastrof och det finns det alldeles för många av dem att titta på större bolag. för jo, där blir bo Katastrof. Ta mm. ett Boliden. Ja, nu har det gått ganska dåligt i år. <laughs> men, men ta en, en del andra storbolag, Swedish Match. Men Grejen är liksom att sådana bolag har svårt att ta de svåra besluten och att när, en, när det kommer in en vd som inte levererar så är det liksom ingen som sätter ner foten riktigt, för att alla går och liksom Ja, ah, ah, men det går ju ändå helt okej. Okay. Ja, vi kör på. Och ja. Styrelsen är tillsatt och de, de ser att de äger inte heller några stora aktier så de sitter också bara där och tuffar och går. Så att jag vill ha någon som tar ansvar för att det blir någonting. Någon som har en betydande andel av sin portfölj i det här. Sitter det en storägare som äger halva bolaget men där innehavet är 0,2 procent av deras portfölj. Då är det inte heller intressant. För De skiter i det här innehavet. Det är bara kaffepengar för dem. Så att Det måste vara någon som bryr sig om bolaget som själva har någonting att vinna på att det går bra för bolaget. Ja. Då börjar det bli liksom intressant. Och Så får man hitta där det finns såna och så får man göra, göra sig vän med dem och inse okay, vad vill de med det här bolaget? Vad vill de att bolaget ska bli? För om de har en agenda som är något helt annat då kanske det inte passar mig som investerare. Ja. Jag vill ju att de ska få bolaget dit jag vill att bolaget ska komma. Om det så är, tio gånger omsättningen eller vad det nu är. för någonting liksom. Ja, men det är intressant ändå. Det vi pratar om här nu är ju så kallade ägarledda eller tjänstemannastyrda bolag. Jag vet inte om jag äh, vilja... hur, hur man än vrider vänder så måste det ja. finnas någon som tar ansvar. Ja, men så är det ju. Men ta ett, säg ett Swedish Match. Nu vet jag att det finns ingen jättestor ägare i det bolaget, utan det är mycket så här fonder och lite institutionella och lite pensionsbolag. Mm. Och så. Ja, men de har ju ändå någon form av valberedning som de har lyckats etablera och sen så tillsätter de ju då en styrelse varje år. Och liksom Aktiemarknaden är ju så pass ändå välsmord vid det här laget. Vi har testat aktiemarknaden i ganska många år. Så vi har fått det där systemet att funka. Och om det nu inte funkar, ja, men då byter man ut vissa delar av styrelsen. Och, och styrelsen i sin tur ska tillsätta eller avsätta en VD. Så det går ju även med styrda bolag. Men jag kan hålla med om att jag hellre optar för ett ägarstyrt bolag. Det finns någon, några tydliga ägare. Ja, men Det är klart att det finns liksom juridiska processer för att avsätta en styrelse och liksom tillsätta en ny styrelse när det finns spritägande. Absolut. Men jag menar, sitter du på ett bolag där största ägaren har 4 procent och ingen riktigt tar ansvar och det är en ganska liten del av... att det är en fond som är storägare som har 4 procent och den fonden är enorm och det här är ett, är det ett stort innehav för dem så det är fortfarande kanske 3 procent av fonden. Då. Det är kaffepengar. Ja. Ja, men är alltså, de kommer inte ta det ansvaret som de behöver ta för verksamhetens skull. Nej. Och sen om man vänder det här helt upp och ner och tittar på andra perspektivet istället. Det här är en investering och jag vill ju tjäna pengar på den. Mm. Om det sitter en spretig ägarbild med massa utspridda fonder som försöker ta ansvar som du säger, eller någonting. vem ska köpa aktierna då? Ska det komma ännu nya fonder och betala ännu dyrare? Eller ska det... det bästa är när det finns ett litet bolag, växer starkt, mm under 500 miljoner i market cap, det finns inga fonder som äger. Nej. Så fort du kommer över den här gränsen, ja, men då börjar folk bli intresserade. Då kanske det finns mm. tio fonder som står och väntar på det här, men de har inte funnits någon likviditet för att komma in. Mm. Jag vill hitta vem ska kunna köpa de här aktierna? Vem ska trycka upp priset? Vem ska driva omvärderingen Och det är sällan jag. <laughs> Nej. Den är bra. Ge... Jag vill ju sälja till någon. Liksom. Exakt. Ge sig själv rätt förutsättningar för att få turen Precis. att Nej, men så det, du måste ju ha förutsättningarna till att bolaget ska, eller aktiekursen ska upp tio gånger. Ja. Och En sån förutsättning kan ju vara att bolaget ska bli tio gånger så stort. Men det kan också vara en sak att liksom, intresset för bolaget förändras fullständigt. Mm. Och, hittar du bolag under 100 miljoner i market cap, då finns det inget institutionellt intresse för det är för litet. Det går inte att köpa aktier där. Liksom. Mm. För Hur liten fonden än är, så är bolaget ändå för litet. Market cap är ju börsvärdet. Precis, men då börjar man komma upp mot 500 miljoner och över, då börjar det plötsligt finnas småbolagsfonder som är intresserade, även om småbolagsfonderna <clears throat> i Sverige ändå kan vara ganska stora så att de vi vill gärna se över en miljard. kanske. Och då tycker inte jag det bör bli småbolag längre. det börjar bör bli lite större. Så jag vill hålla mig. Ska jag definiera mitt universum så är det generellt sett under en miljard i börsvärlden. Då. Just det, svenska kronor? Svenska kronor, ja. precis. Ja, herregud ja. <laughs> ja. <laughs> ja men det är bra. Någon ordning får det vara. Någon måtta. Den är intressant. Fan, jag vill bara få stänga den här ägarledda. Jag, jag håller med ändå. Alltså, <laughs> det är ägare liksom. ä, men det, jag tror att det är ganska viktigt och det kan vara avgörande framförallt för den här typen av tillväxtbolag. Eh, sen finns det ju ägarledda storbolag också. Jag tror att Wallenstam är väl någon sån här riktigt stort. Eh, jag tror att Hans Wallenstam fortfarande är vd och äger ju ja, rätt mycket aktier i det där bolaget. Mm. Nu hoppas jag inte att jag har fel, att han inte är vd längre. Men, <laughs> men han äger och någon Wallenstam är det som driver bolaget. Äh, jag vet fan vad jag ska komma in på. Men, men ägarledda bolag. Det, det, är, det är nog viktigt att hålla koll på ägarbilden, men man måste också förstå att det finns risker med tydliga ägare. Mm. De kommer styra och ställa. Absolut, då men det man gäller, ha... Då är det förstå vad de har för intressen och varför de, vad de vill göra för någonting. Ja. Och, och Om det lirar med det man själv har som investeringsambition. Absolut. Absolut. Och jag hade ett, ett... Det är det jag ville försöka stänga Absolut, med. och jag hade ett ett väldigt väldigt stort innehav i min portfölj för ett år sedan kanske. Eh, där jag... Vilket var? Får du säga det? Men nu har du sålt det antar jag? Då. Ja, jag har sålt det, absolut. Ja. Eh, nej, men jag kan säga det. Det var, det var Genesis IT. Det var stort i min portfölj. Eh, och Där flög jag till Luleå för att träffa bolaget. Och efter det så sålde jag mina För att Jag tyckte inte att vi hade samma bild över nej. vart bolaget skulle någonstans och vilken tid det fick ta. Jag hade mer bråttom än vad jag tyckte de hade. Liksom. Ja. Nej, och det, är så här, det är inte alls ett misskött bolag på något sätt, utan de hade sin bild och ville driva det på sitt sätt och hade sin syn. Och Jag hade bara en lite annan syn. Ja. Och Så vill inte jag ha det. Liksom. Och då vill inte jag vara med där. Nej. Då är det helt Och det, är inget, och det är liksom, ja. inget, inget illa mot dem på något sätt, utan bara vi hade inte samma bild av vart bolaget skulle någonstans. Nej. Och då köpte jag något annat stället. Bra. Där jag hade samma bild som. Ja, men för det, det är det, det här är. man ofta pratar om, övertygelse. När du har så få bolag ju bättre liksom vara övertygad om att de kommer att funka och de kommer att uppfylla dina ambitioner. Men, men för mig var det då liksom att det som krävdes var en flygbiljett till Luleå och åka dit. Ja. Och liksom Sätta mig ner och ja, okej, det här är min syn, så här vill jag ha det och det här tycker vi. Och... Men Man behöver liksom reda ut de där sakerna ibland. Och det är ju svårt. Ja. Uh... Kan man göra så som uh... Liksom småinvesterare. Absolut. Eller, för du antar att du inte har några miljarder som <laughs> du in i de här bolagen? Nej, inte vad jag har hittat nu i alla fall. Det handlar ju mer om att om du approachar en bolagsledning eller en styrelse eller en huvudägare ja. och har en liksom, vettig bild som du presenterar. Ja. Hej, det här är jag. Jag är nyfiken på de här punkterna utifrån det här perspektivet. Jag vill veta vart ni skulle vilja ta det här bolaget på fem års sikt utifrån att jag är intresserad av att vara långsiktig aktieägare men då vill jag att vi sitter i samma båt, att vi har samma syn. Att allt det här liksom. mm. Skulle ni kunna träffa mig i en halvtimme och prata kort om det här? Liksom? Jag har aldrig fått nej. Liksom. nej. Och då är De flesta säger ”Vem är du?” när man kommer dit. Då är det inte så, ah, men ”Du är ju det, <laughs> det händer ju inte. Nej. <laughs> jag menar, har man bara en vettig ansats till bolagen och ställer rimliga frågor som de är intresserade av att svara på, då är det inga konstigheter. Men jag tror att alldeles för många bolag får fullständiga cowboyfrågor på alltså, mejl. Folk förstår ju liksom inte... Det är hur känsla man, folk, i dem. Ja, folk förstår inte hur man pratar med bolag. Nej. Alltså de förstår inte att det här är människor som driver verksamheter och som är intresserade av sina verksamheter. Folk skickar mejl till dem. Vad kommer hända med den här orden? Vad kommer hända med den här aktiekursen? Varför släpper ni inte PM om det här? Alltså De vill driva sina verksamheter. Men om ni ställer frågor om hur de driver verksamheterna och varför de driver på det sättet, då vaknar de. Man ja. får inte bli för Man liksom, utan förstå helhetsbilden. Dels förstå vad de kan prata om, men också förstå vad de är intresserade av. Ja. Liksom försöka klära dem på rätt ställen så att de vaknar. Och det där är ju en konst som tar lite tid att lära sig. Verkligen. Och På tal om att ställa frågor som de kan svara på. För det är också en sån, Det är svårt att navigera som privatinvesterare med mindre bolag. Man är alltid intresserad av, så här, okay, behöver ni göra nya emissioner? Mm. Det är en sån fråga som ofta man ställer mot ledning. Då behöver man ju förstå som privatinvesterare. Det finns begränsade möjligheter för dem att svara på det. Mm. För säger de ja då blir det liksom en hel karusell absolut. av att då måste de måste skicka pressmeddelanden och eventuellt förbereda sig för nyemission. Så det enklaste svaret för dem är opta på nej. Absolut. Det är klart de ska säga nej, för säger de ja så havererar kursen direkt. Liksom. Precis. Tills emissionen är annonserad ordentligt och allting är klart. Precis. Så man får ställa så. lite smarta absolut. frågor. I de här fallet av de bolagen som jag träffar privat så är det ju inte nyemissionsfrågan som är, som är den, den mest känsliga utan det är mer strategiska frågor. Men också så här. Bolag kan inte alltid prata så mycket om sina egna verksamheter och hur det går med vissa kunder. och så vidare. Du brukar jag snarare fråga, men hur tycker du att andra ska driva mm. det här? Man försöker hitta andra exempel. Och då också, Jag tror det är ganska många vd som är trötta på att jag får frågan av mig vad de själva investerar i. Vad har du i portföljen? kan jag fråga en vd. Och, Över bolaget? Ja, exakt. Ja. Vad, vad, vad äger du själv för aktier? Liksom? Om man då hör någon form av liksom, välbalanserad portfölj med rimliga bolag. Det förstår man. Okay, det här är någon som har tänkt på det här ordentligt. Om någon säger, Nej, men jag äger bara det här bolaget och det är ett brinner för det här. Man bara, ja, men det är jättebra, men hade du sagt att du äger de här fem bolagen på de här anledningarna, då hade jag blivit riktigt intresserad. Att förstå vad personen har personen för kompetens och intressen och hur vill den lägga sina pengar. Och då kan man förstå, okay, Om den personen räknar på den här typen av bolag och gör den här typen av nationella investeringar ja, men då kanske han är intresserad av att de återköpa sitt eget bolag, för han har den ådran. Liksom. Men om du frågar honom är återköp intressant, då kan inte han inte svara på det. det får en styrelsefråga i så fall. Ja. Men som sagt, Ställa smart hitta, de här, hitta, hitta hur personen tänker och hur de, hur de normalt sett har agerat i liknande situationer. Och, men det, Allt det här är ju en konst. Liksom. Ja. Jo, och det, det, är det tar som är, Men Det är det som är så härligt med ja. det Det är därför liksom, investeringar i aktier är så förbannat kul. Absolut. För man får vara med och se de här bolagen byggas upp och är man lite duktig så kan man vara med på resan. Absolut. Ja, men det är också så här. Jag är ju en typisk person som liksom drunknar i intressen. Man hittar något intresse man hittar, och och så drunknar man och investerar hur mycket tid som helst i det och lär sig allt om det. Så hittar man ett nytt intresse och investerar allt i det. Det enda intresset jag aldrig någonsin tappat är ju investeringar och börsen. Mm. Och det är för att man kan liksom aldrig ens komma upp till någon form av good enough nivå. Det blir, hur mycket du än läser, hur bra du än blir, så är du fortfarande urkass. Det är helt underbart. Liksom. <laughs> jag skulle precis, jag ville precis rätta dig, men good enough kan man väl ändå bli? Va? Nej, men... Nej, men, nej, nej, inte, inte känslomässigt. Liksom. Okay. Ja, hur, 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 hur många timmar jag har lagt på det så tycker jag fortfarande att jag är inte är så bra på det här. Alltså. <laughs> ja, men, det, är ändå, det är ändå det som är så ödmjukt på något sätt. Att man, ja. man, man, det finns alltid så mycket mer att ta av och det finns alltid något nytt att titta på. Det finns alltid att, framförallt mm. världen förändras hela tiden. Det du trodde du begrep ändrades plötsligt och sen är det inte så längre. Så att, men du kan inte bli du kan inte bli fullärd, men jag tycker inte ens du kan bli good enough. Liksom. Det är den där strävan efter good enough... Shit, som får mig att fiska själv. Ja, men... Det är den strävan efter att bli good enough som får mig att ja, springa. Bra. Sen för alla <laughs> lyssnare, många är good enough, så, men jag gillar din inställning ändå. Man ska, man ska <här> inte jag, inte än. Man, man ska stretcha. <här> här. Man ska spänna bågen hårt. Du, jag tänkte Avslutningsvis lite, B böcker. Du är ju en frekvent läsare av böcker. Just det. Hinner du med det nu med familjelivet? Det gick jättebra fram tills i år. I år ja. har varit mitt sämsta bokår på ganska många år. men Normalt sett läser jag kanske 50-60 böcker om året. Oh. och I år ja. är jag kanske uppe i 15-20 kanske. Ja. och Det är jättedåligt för mig. men Det är det betyder mer med de flesta, men det är fortfarande dåligt ja. med mina mått. Ja. men Det finns inget självändamål i att läsa mycket böcker. Jag tycker det är förbannat roligt. Ja. Liksom, jag gör det inte bara för sakens skull, utan jag tycker det är kul. Och Sen har jag också någon form av grundinställning i livet att jag vill gå och lägga mig lite smartare än vad jag var när jag vaknade. Mm. Sen vad jag har lärt mig under dagen. Det är inte så noga. Bara jag har tagit mig vidare och blivit en lite bättre människa och lite smartare människa på något sätt. Sen kan det vara inom astrofysik eller börsen eller psykologi eller precis vad som helst. Bara det är någonting jag tycker gör mig till lite bättre version av mig själv. Ja, men för jag vet Vi båda vi läser mycket investeringsböcker. Men jag håller med dig också att det är väl värt att bredda det lite. Mm. Jag läser själv ganska mycket populärvetenskap eller populärpsykologi, mm. som inte har direkt relaterat med börs och aktier att göra. Men, det är ändå men liksom jo. Här, exakt. Jo, man kan ändå applicera det. Och med, Vi är människor som agerar på börsen också. Exakt. Det är inte någon hokus pokus-entitet, utan det är människor. Nej, nej Det är precis samma här. 85-90 av allt jag läser det är nog rent finansnära, liksom. alltså väldigt ja. finansnära. Biografier om folk i finansbranschen, ja, det om, fond, om fonder som gick illa eller om värderingsmodeller eh, <laughs> eller vad som, vad som helst. Liksom. Ja. Men den här delen utöver, det kanske är kanske den som är nyttigast för mig. För det är den som får mig att bredda mitt perspektiv och får mig att tänka annorlunda. Mm. Det är som en bok som jag, som jag läste nyligen som heter Algorithms, Algorithms to live by, alltså algoritmer att leva vid. Ja, leva vid. Lever. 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 Eh, av... De får googla. Pass. pass. Ja. Tittrar, tittrar. Men, men han, det är liksom en, en, vad jag tror är en computer scientist, alltså en någon form av datamänniska som, man säger, Just det. som har skrivit en bok om liksom, att tillämpa ett algoritmiskt tänk på problem i, i livet. Att liksom, allting vi stöter på har en optimal lösning. Det finns ett rätt svar. Det finns ett rätt svar för hur du effektivast organisera din bokhylla för att snabbast kunna hitta böckerna. Det kanske är bokstavsordning, det kanske är storleksordning, kanske färgordning. Det kanske är något annat. Det är finns ett rätt svar. Liksom. Ja. Allting i livet har ett rätt svar. Och det är ett ganska kul sätt att se på saker. Och Det var en sån bok som inte är helt finansnära, men som fick mig att... Okej, okay, det kanske finns ett svar på den här frågan. Ändå, bara att jag inte hittat det riktigt än. Eller jag kanske tänker på det på fel sätt. Det kanske inte alls är en känslofråga. Det kanske är en rent matematisk fråga. Och liksom bara där att den boken tvingade mig ibland att... Här, men det finns nog hmm. ett sätt att angripa det här som ger ett svar som är så nära rätt man kan komma. Ja. Eh, och Det är en sån sak som inte är finansnära, men som ändå gör mig lite bättre. Ja. Och Såna böcker finns det väldigt många. allt Alltifrån eh, biografier liksom, till... Eh, ja, men som, eh, jag läser mycket just nu. Oh, det här namnet är så svårt. I, uh, Noval Yul Hariri. Ja, ah, men du vet mm. de här. Homo Deus, Sapiens. Släppte de ny bok, uh, Lessons for the 21st century. Mm. och Jag skulle egentligen vilja uttala hans namn korrekt. <laughs> jag, jag har liksom sagt det någon gång tidigare, men det är så svårt. Han är ju israelisk uh, professor. Jag säger pass. Uh, Javal Nur Hariri. Ah, ja, jag tror att ni lyssnare kan. Uh, ni vet nog mycket väl vilka de är. Men det är ju böcker som inte alls har någonting med investeringar att göra, men de är så otroligt lärorika. För kunskapen och visdomen är väldigt bra för en personligen och det breddar dig och ditt synsätt på omvärlden och därmed även då omfattas investeringar. Mm. Men hans senaste bok är jättebra. Den mm. ja, lite, lite, på, samma, på samma tema kan jag, kan jag rekommendera en bok av Bill Bryson som heter A Short History of Nearly Everything. Och det är precis ja. vad boken är. Ja. Det är liksom en kort berättelse om precis allting. Liksom. Allt du behöver veta om allting. Ja. Typ. Ja, men här, är, här är ett kapitel grundläggande geologi. Här är ett grundkapitel grundläggande astronomi. Här är ja. fysik. Här är liksom biologi. Ja. Det du behöver veta. Liksom. Kan du det här, då är det mycket lättare att passa in ny kunskap i din Karta liksom. Så ser du att, om du lägger pussel någon gång. Mm. Jag brukar alltid börja med att lägga alla kanterna först. Det är oftast rationellt. Det är ganska smart. Ja. Då är det lättare att vara okay, sakerna ska i alla fall vara här i. Just det. och Hittar man en bit så kanske det är lätt, oh, den kanske passar någonstans på kanten. Den här boken är kanterna i ditt kunskapsliv. Ah. Liksom. Utan den så, har du liksom, så får du en ny pusselbit. varför fan ska jag lägga den här någonstans? Då? Ja. Men om du har mycket saker utplacerade. Säg att du har lite kanter. Du har några öar här och där. Då är det mycket lättare. Så det handlar om att hitta de där kanterna och de här bra öarna. Verk. Precis. Och Precis. Short History of Nearly Everything är en sån mm. kantbok. Sen handlar det om att hitta de här stora böckerna och hänga upp kunskapen på. I finans kan det typ vara Intelligent Investor som alla pratar om alltid. Det kan vara en sån stor ö som är bra att liksom hänga ny kunskap på. För innan du har läst den så kanske du inte kan ta till dig Zero to One eller vad vet jag, senaste ja. av Aswata Modaran. Du måste ha någon form av grundkunskap att hänga upp din gamla kunskap på. Mm. Jag tror det var Elon Musk som sa att kunskap är som ett träd där varje ny kunskap är ett löv. Men har du inga, ingen stam och ingen gren att hänga lövet på så trillar den bara ner och faller ut igen. Det är som att kunskap går ner i ena örat och ut i det andra. Just det. Du måste ha någon form av ramverk att fästa din kunskap på. Och Det här tror jag väldigt, väldigt många är jäkligt dåliga på att skaffa sig den här grundförståelsen för allt. Man läser lite förnischade grejer. Jo, och jag tror väl liksom att den optimala människan är någon form av så här grundläggande civilingenjör i typ vad som helst, för då har man förstått liksom, ja. mycket grundläggande. Du, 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 du är inte specialist i något speciellt, men du har bra allmän bild och den tror jag fler borde sträva efter. Ja. Fler generalister? Jo, och framförallt framför måste du vara generalist innan du blir specialist, ja. tycker jag. Alltså, du kan absolut börja plugga och bli, bli specialist mot något direkt, men du har liksom tappat hela poängen. Du är jätteduktig inom det här lilla, lilla, lilla området, mm. men förstår inte alls vad det där är bra för eller hur det påverkar världen. Mm. Då är det liksom meningslöst att vara specialist. Specialist är bara intressant om du förstår pusslet först mm. och sen har liksom nischat dig inom den här lilla lilla ytan och blir specialist där inne. Utan ah, det, är det så... Det där är bra alltså. <laughs> utan det är det meningslöst. Liksom. Filosofiskt här mot slutet. Men jag, jag håller med dig jättemycket. Man kan alltid bygga på sitt ramverk. Man kan alltid bygga på den där stammen. Absolut. Och det är aldrig för sent att börja med det. Nej, det är det inte. För många har glömt det helt. Uh, och det är aldrig heller fel att fortsätta bygga på. Nej, nej. nej och ska man säga så här. Om man ska kategorisera sin, sin to-do-lista i bokhyllan så tycker jag man kanske kan lägga i alla fall varannan bok, var tredje bok i att bygga ramverket. Ja. Och Kanske varannan var tredje bok på att specialisera. Och sen Var tredje bok kan man väl läsa Läckberg eller vad du nu vill läsa. för, någonting, ja. bara, för att, bara för att hålla intresset uppe. Liksom. Ja. Men glöm inte att fortsätta bygga de stora pusselbitarna. Så Välj en ny grundbok i något nytt ämne varje år och lär dig någonting om det. Om det så är biologi, eller psykologi, eller fysik, eller astronomi eller vad som helst. Ta mm. någonting nytt, för det kommer du kunna hänga upp väldigt mycket ny kunskap på. Och Det är framförallt väldigt intressant när man tittar på bolag. För alla bolag gör ju någonting. Ska du förstå vad de har för produkter och vad de produkterna är till, då måste du veta lite grundläggande om allting runt omkring. Om det så är biologi för att det är något life science-bolag eller om det är något annat. Men har du inte den där grundförståelsen så kommer du se ut som en idiot när du ställer frågor till VD och fattar inte själv vad personen svarar. Ja. Så Grundkompetens, glöm inte det. är Olle Kvarnström way of life. <laughs> jag gillar det jättemycket. Olle, jag tror att vi har hållit på att prata här i en, en lång stund. Stort tack för att du kunde ta dig tiden och medverka. Tack, tack. tack för att du delar dina tankar och idéer. Jag blev lite mer sugen på småbolagsinvesteringar, men man måste också eh, förstå sina egna, sitt egna ramverk och sina Sorry. egna eh, ambitioner och begränsningar. Men det är otroligt intressant att höra hur du navigerar i den här liksom, småbolagsvärlden. Och jag hoppas att det har hjälpt er lyssnare också att försöka bli lite bättre investerare. Det vet man aldrig. Man kan hoppas. Det kan man hoppas. Men du, vart kan man söka upp dig mer? Du bloggar ju, Snåljåpen. har inte varit så jättemycket nu. Nej, det har blivit eh, mindre och mindre. Det är ja. ju en, en stor effekt av allt möjligt företagande och barn. Och liksom. ja. Det kanske kommer lite mer framöver. Man kan väl hoppas att det finns mer saker att skriva om framåt. Absolut. Och så driver du Finwire Media och Precis. twittrar under eh, Snåljåpen. Exakt, Finwire Media då, som man lättast hittar på Finnwire.tv. Eh, finwire Media är bara någon form av juridiskt namn egentligen. Vi kallar oss Finwire TV mer. Men. Ja. Fancy. Fancy. Tv, tv. Du, Olle. Tack för det här. Tack för det här. Och Jag säger tack till er lyssnare också. Och sen eh, hoppas jag att vi får igång lite småbolagsinvesteringsdiskussioner. investeringsdiskussioner. Eh, håller ni med om det Olle säger? Eller har du ett bättre sätt att se på det? Så att få igång diskussionerna. Som vi sa inledningsvis. Det finns inte ett sätt att investera, utan det finns många olika. Exakt så är det. Och Tillsammans kan vi bli lite bättre. Precis. Så eh, vi tar det därifrån. Tack för att ni har lyssnat. Vi ses igen nästa vecka.